Hjalmar Ekdal, vad tror du om Frejs chanser i Superettan i år? Jag tror att vi har goda chanser i Superettan i år. Jag tror att vi slutar på 9:e plats. Hur redo är du själv inför säsongen? Jag är redo. Vi har haft en god försäsong med bra hård träning, många bra matcher. Så att jag känner mig väldigt redo och taggad. Hur trivs du i Frej? Jag trivs jättebra i Frej. Verkligen, det är ett gäng goda människor och jättesnälla och roliga. Så att jag känner att jag trivs här och det är många gamla poler också som jag har känt länge. Det är väldigt kul. Du har en storebror som spelar i landslaget, Albin Ekdal. Kan du bli bättre än honom? Självklart kan jag bli bättre än honom.